Så, då tänkte jag vi skulle testa en annan finess på symaskinen. Ni ser att jag har cyklarna fortfarande inställda här. Men jag hade tänkt att vi skulle sy godisarna här uppe. Och godisarna är också i meny 4 söm 30 heter de. Då trycker vi upp i hörnet igen. Då får vi de här menyerna. Vi ska ha nummer 4 fortfarande förmärkt, så den använder vi. Men vi tar godisarna nummer 30. Skriver jag 4:30. Okej. Okay. Då fick vi godisar istället. Ska ni se här. Så börjar vi och syr här. Så börjar jag här ute på kanten. Där tänkte jag börja mina godisar. Och nu syns symaskinen godisar här. Allt var det något. Nu har symaskinen sytt en godis. Men jag vill bara att den ska sy två godisar. Så nu har symaskinen börjat på godis nummer 2. Då gör jag så här. Trycker jag på stopp. Känner att lampan lyser på stopp. Då kommer symaskinen sy klart godisen. Och sen kommer den stanna. Ser ni? Nu fäster den. Och så stannar den. Och så trycker jag på saxen. Och så lyfter jag. Då fick jag 2 godisar bara till. Ser ni? 2 snygga godisar blev det. Så fort man vill bara sy en eller 2 eller 3. Så man vill stanna mitt i så där. Man vill bara göra klart den och sen stanna symaskinen. Då måste man trycka på den här stopp. Testa det ska ni se.